vakna och välkomna till Nyhetsmorgon med mig, Tilde de Paula Eby. Och med mig, Peter Gide. Tilde, det känns som att ditt namn blir längre och längre för varje vecka som går. Så nästa vecka kanske det heter Tilde de Paula Eby Gide. Keep on dreaming, Peter. Exakt, och i vanlig ordning ska vi försöka skapa ännu fler klickraketer än normalt. Så istället för att kasta kräftor och elda ostbågar så kanske vi bara ska kyssa varandra. Nej, det tror jag inte alls, Peter. Istället så... Okej då. Ja. Ja. Damn, det har legat till luften. Ja. Så länge. Eller hur? Ja. Våra karaktärer börjar sjunga plötsligt. Det är indramat Peter som en saga. Peter Gide rappar, va? Nej, ja. Är det sant? Mm. Gud, vad roligt. Ja, det är kul. Hur låter det? Ja, men, kom och se. Ja, kom eller och hur? Se. Tack snälla spännande. För att ni kom hit. Var snälla. Välkomna. Tack så mycket. Kul att se er. Var snälla. Tack så mycket. Jag går iväg. Du ska ju rappa i showen. Kommer sen, älskling. Ja. Ja. Puss, puss. Tack, tack.